Jävlar. Alltså, det är bättre. Jag kommer gå ut hit. Jag ställer upp nu. Okej, det här är nog... Alltså, jag fattar inte vad vi vet det här nu. Så ja. Jo, gör det. Bara kör på som normalt. Du älskar din mobil, eller hur? Ja, det är inte så proppigt. Vi kommer lite till här i slutet. Det är det jag misslyckade. 32%. Perfekt. Du prickar var tredje not. Grattis.